Direkt inifrån kylan ska vi rassla igenom V4 och V5. Det är ju så, om ni är med på det, V4 startar ju nu i lopp 3. Sedan när vi kommer in i lopp 4 då startar ju V5-spelet. Så här kommer en genomgång från Lasse, så väljer ny spelform eller spela båda om man då vill. Men därför ska vi prata om lopp 3 som är V4:s första avdelning, Lasse. Och vidröra då favoriten nummer 3, Southwind Hill Racer till att börja med. Ja, det här är ju mycket väl samma sak som ut och vänder. Det är inte så bra ut, det är ju en häst som egentligen skulle husera i helt andra sammanhang än det här egentligen, så att säga. Men det var lite formtapp och lite skador och lite problem, men det såg bra ut i varje fall i värmningsväg, och det är lämplig konkurrens. Så det här är naturligtvis det givna tipset, men det är ett öppet lopp och vi ska absolut gardera. Ja, vilka tänker du på framförallt? Jag tycker faktiskt att Veronica Sundbergs Duo, Ali Hanover och Insignia, bägge två har kapacitet att kunna blanda sig i striden. Nummer 8, Definitiv Launcher, det gör ju sina allra bästa lopp när den kommer till ledningen, så spåret där, bricka 8, är ju definitivt en stor nackdel. Men skulle den hitta till ledningen så kan den absolut vara med och köra om en topplacering, så den ska med på kupongen, för den är bra nog att kunna segerstrida. Se upp också med nummer 9, East Doris. Mm. Då går vi över till nästa V4:s andra avdelning, men det är också V5:s första avdelning. V5:s första avdelning i lopp 4, och här pratar vi då V5-sträcken, så att ni är med på det. Rutbo Brasse favorit, 29,80%. Absolut bästa hästen, och håller den bara sig på benen och inte hittar på några galopper eller några andra dumheter, så vinner den det här loppet. Jag tycker absolut att, som sagt, var första sträck. Men ta med nummer 7, Mattias Vegi, är också ganska bra kapacitet. 2%. Ja, det är i varje fall bra kapacitet, kan absolut vara med. Nummer 9, Hackestads Runa, så bra ut i värmningen. Bättre än vad jag sett den tidigare, tycker absolut att den ska passas. 11, SS Lille Lukas, går ju jämnt och är ofta med det framme, men vinner sällan. Men det här är passande omgivning och ska definitivt inte glömmas bort. Liksom 13, Koldemo Kristall, som kan en del när det stämmer till, men det var länge sedan. Ja. V5:s andra avdelning flyttar vi oss till, och nummer 2, Bayer och BR, är på 33% utav kupongerna, men ändå inte favorit, utan det är Alexis Elise. Och vi hörde ju Jenny här alldeles nyss som sa att det var bästa chansen om det hon har kvar. De har vunnit 2 idag. Ja, men jag tänker faktiskt spika Bayer och BR. Så jättefin ut i värmningen, passande uppgifter här, och det här är en häst som jag har mycket höga tankar om. 13-300 meter på ett tilltalande sätt i värmningen här. Läget tar ju mycket för Bayer och BR också, så jag plitar ner sig streck på nummer 2. Du gör det, ja. Bra, Lasse. Bra ställningstagande där, tycker jag. Det är sånt där vi behöver i den här omgången. Tredje avdelningen då. Ska se om jag får fram sträcken också. The Bold Eagle, 42%. Det här är ju faktiskt ett lopp som håller mycket, mycket högre i klassen. Det ska vara på en breddloppsdag. Det är två hästar som gör upp på segern. Och det här är två hästar som normalt, ja, de kunde lika gärna starta V75 lite senare idag. Ja. Det är Lasil Boko, en topphäst, och tjänar över 800 000 i fjol. Och det är The Bold Eagle som senast var med i en 0-9-öppning första varvet. Och ändå höll strålande till en fjärde plats. Lasil Boko och The Bold Eagle, två hästar på kupongen, de gör upp på en seger. Mm. V5:s fjärde avdelning, 7 Cookie Brodda favorit, 45%, så det är mycket spel på 9 Angus Rice, i stort sett ospelat bakom. Ja, men 9 Angus Rice såg riktigt fin ut. Victor Lyck har gjort ett strålande arbete med den här hästen, och det var bra senast, och det är klart att den här hästen har en bra chans att dyka upp i striden. 7 Cookie Brodda har ju gått bra i stort sett hela tiden, men det finns ingen seger noterad i raden, och det ska man komma ihåg. Det gör det inte heller på nummer 3, Quattro Pistona, som jag tycker har sett bra ut, men inte riktigt fått till det. Skulle den hitta på att gå felfritt, då är den med det framme, och Jenny Björks form, det har vi sett prov på de första två loppen. Mm. Och så då, apropå Jenny då, favorit igen, här med 6 Big Hurt. Ja, mm. Det är ju det spår lite... Lätt förvånad. Nej, det är jag inte, så att säga. Big Hurt har lite spår långt upp på vingen, och det skulle ju som behövas lite klaff för att den ska hitta fram och vara med i den främre träffen. Men det är ingen tvekan om att kapaciteten finns där, och att formen är också är i annalkande, säger man i varje fall med anledning av jobben. Jag tycker absolut att den ska passas, men för min del är den naturliga favorit nummer 11, Lucky Charm, som jag tycker har gått bra på sistone. Nu är det tråkigt utgångsläge, men hästen är rätt så bra, och jag tycker absolut att den ska vara med i sånt här gäng och göra upp om en topplacering. Likaså 1, Look He Is Here, tycker jag är bra nog att kunna blanda sig i striden, framförallt nu när läget är så tilltalande.
Så 1, 6, 11. Bra. Spiken idag alltså på V5? Ja, likaså V4. Det blir i V5s andra avdelning nummer 2, Bajaro BR. Bra. Om nu pratar V4 så är det V4s tredje avdelning, alltså det är med på det. Luring då, du hade en del att bjussa på kanske? Ja, vi hade många som sagt då, som vi funderade på. Och jag tycker det är en som jag absolut vill varna för. Det är, nu är vi framme vid Jenny Björk igen. Och det är V5s fjärde avdelning nummer 3, Quattro Pistona, som jag tycker det är bortglömda spelarna. 8% just nu. Bra, lycka till säger vi med spelformerna V4 och V5 idag.